Jens Kjelling. Ja, hei. Det er Daniel Gjerde her på Tidningen Expo. Ja, hei, hei. Hei, hur är läget? Jo då, det är allt rätt bra. Hur är det själv? Ja, bra. Nej, det är bra. Jag tänkte fråga någon, ställa några frågor till honom, okej? Ja, om jag får ställa frågor till dig. Ja, det var en fråga då. Ja, vi kan ta varsin fråga, så du tar en. Nej, bara jag vill, ska vi leka någon lek, tänker du? Ja, om du tycker det är en lek så kan vi ta den leken, ja. Okej, okay. Ja, men ställ din fråga då. Ja, vem är det som finansierar Expo? Ja, det är donationer och utbildning och så och lite allt möjligt. Kulturskrift och tidningen Vän. Okej, vem är den största donationen, donatorn? Jag vet inte, det får du fråga någon annan, jag har inte någon aning faktiskt. Okej. Ja, okej. Ja, hej, det bröts. Hallå? Ja, det bröts här. Ja. Just det. Okej, men var det något mer tänkt att fråga eller? Ja, jag fick ju aldrig svar på den frågan, så att jag väntar på svar på den. Ja, just det. Ja, jag är så säker på att du får nästan svar med någon annan, för jag har inte koll på det. Det jag tänkte fråga med dig nu är hur du ser på... Jag lyssnade på ditt... Nu har du pratat med Wilhelmsson och sånt om att judar står för all ondska i världen och att det är religiöst. Okay. Är det någonting du står vid? Ja, jag tror du får fråga någon annan om det. Först men det är du som har sagt det. Ja, men det är du som jobbar på Expo. Jo, men jag frågar dig om du så fast för detta. Jag kan också läsa att du, ja, men jag att du pratar om olika raser och så här. Vad tycker du om att prata? Ja, men du ska svara på min fråga först, sen svarar jag på din. Nej, men nu är det så här att jag ringer dig för att fråga, gör ni till med dig om det här. Okej, så då blir jag och du svarar inte, för jag vill inte kommentera det här. Det är svårt att det. Nej, jag kan gärna kommentera, men jag vill ha ett svar. För varje svar du får ska jag ha ett svar. Ja, men jag har inte fått ett svar. Det är inte jag heller. Nej, men jag svarar ju på det, jag inte vet. Okej, jag svarar likadant. Jag tror att du ska få vår hemsida som är, för det är inte så svårt att, ja, men jag vill ha det och titta. Vilka är de största donatorerna? Vilka är de största finansiärerna? Jag vet inte, har jag svarat. Gå in på vår hemsida och titta. Okej, jag vet inte heller. Gå in på vår hemsida och titta. Okej, så men du står fast vid det då, fast i alla fall. Och det då. Jag vet inte, gå in på vår hemsida och titta. Okej, så du har ingen kommentar? Jag har lika mycket kommentarer som du har. Jo, men jag har ju redan svarat på din fråga. Ja, du har ju inte. Du vet väl vad du själv har sagt. Du har ju inte svarat på min fråga. Nej, men kom igen nu. Ska jag komma igen? Ja, nu vill du kommentera mina frågor. Jag ska köpa att du inte svarar på frågor. Nej, men vänta nu här. Jag ska komma igen och köpa att du inte svarar på frågor och svara på dina frågor. Ja, för jag har ju redan svarat att jag är reporter. Jag har inte koll på exakt hur... Nej, okej. Hur pengar och så vidare. Då har inte jag heller. Men du har väl koll på vad du själv har sagt. Och vad du själv skriver. Nej, jag har glömt. Jag kommer inte ihåg. Du får titta på hemsidan. Ja. Okej, men bra, då tar jag det som ett svar. Så tackar jag så mycket för den här tiden. Bra. Hej då. Hej.